Rickard Hjelström, Hampus Petrom och Felix Karlsson. Janna på tänder, släpper iväg, vill ha in från samma klart på sida på Felix Karlsson. Kommer Göransson, det är Göransson som rycker upp igen innan han kommer till 2-6. Då är det, då har man fotat lite ner mot första början där borta, men inte tillräckligt mycket, utan man kommer att hålla i det där mot hans kurva. Det var faktiskt hon Göransson som skickade 2-ans växel, då var det färdigdiskuterat och då rök han upp till ledningen då. Men han uppvaktar på bakifrån. Racing då till slut. Inför andra platsen 5-5-5. Rickard Hedström från Eslöv.